Snyggt, Lina! Igen! Fan vad du är bra! Vi ses i ett. Höger. Åh, ja, spring! Vad är bomb? Där! Vänster! E! Håll inne bara. Rör ingenting. Det var det sjukaste jag sett. Det är så jävla skit! Ja, snyggt. Lina, jävla klutchmaster! Helt galet! Ja, det var vilken jävla flick du gjorde på den som var delen på sajt alltså. Men den jäveln, han pang bara. Riktigt snyggt, Lina. Det var sinnessjukt. Ja, det var sinness. Ja, det var vackert. Kul att se. Jag blev svettig.